Hur känns det nu då? Bra. Vanligt lite så här. Lite så. Det blir bra. Det blir bra. Hej på er. Hej. Välkomna. Christian Hedlund heter jag. Är 29 år och bor norr om Stockholm nu för tiden. Jag tänkte börja med att presentera mig lite om vad jag gör som yrkesperson, bara för att ni ska få en liten bild av vilken dåre jag är. Jag har ett förflutet som programledare på bland annat Rix FM, en av landets största radiostationer. Jag har även varit programledare på Lugna Favoriter och Mix Megapol. Så där står jag. Jag brukar se studion som min scen, så att jag gestikulerar väldigt mycket när jag står och sänder. Jobbar frilansat som reklamröst, det vill säga jag säljer min röst till reklamfilmer där jag bara säger just nu ska du köpa det här. Det är sådana grejer jag gör. Jag vet inte om det är någon som känner till Hemmakväll-kedjan, den här hyrfilm och sånt där. Yes. De har sin payoff som är den där mörka biorösten som brukar vara. Den gör jag. Det är jag som säger Hemmakväll, Tamishens and Hem. Den gör jag. Det tror man inte när man hör den. Det är många som, det är någon som skrev till mig på Facebook. Jag trodde det var en blond kille med långt hår och glasögon och lite lönnfet sådär. Så är det en liten indier. Jag blev besviken. Och, lite så.